En epok börjar närma sig sitt slut. På söndag 20 september stänger Karlbergsbadet i Köping för allmänheten. Tiden fram till att den nya simhallen på Krillan, Köpings bad och sport, invigs 7 november, ska personalen sig in i säkerhetsarbetet och de nya rutiner som kommer att gälla där. I och med att vi flyttar från ett bad till ett annat så, och det andra är helt nytt så är vi ju i sluttampen med att ställa allting inför att vi ska flytta in. Det handlar om inköp, det handlar om planering, rutinarbete och, och även att flytta ur det gamla. Då.